Detta program presenteras av Kopparbergs bryggeri. Hej och välkomna till Studio KGFC. Här på Valhalla möter vi Kristianstad på lördag klockan 3. Välkomna dit. Idag ska vi få se tjejerna på Islands hästar och vi träffar också matchens profil Beata Kolmats. Göteborg och Kristianstad, det är två lag som slåss på samma poäng just nu i tabellen. 26 stycken poäng har lagen skramlat ihop och Olivia som är gäst här idag. Kristianstad ska ni då möta igen och det är inte första gången den här säsongen. Nej, precis. Det blir tredje gången. Hemmaplan har vi en god känsla från eftersom att vi vann med hela 3-0 senast då, i Svenska Cupen. Då var det kvartsfinal. Precis. Och det gick lite tyngre när ni mötte dem i början på säsongen, ja, i Kristianstad. Ja, precis. Vi har svårt mot dem borta. Deras gräsplan skrämmer oss lite. Vi har problem med det. Men på hemmaplan har vi bättre kontroll och det ska nog gå vägen denna gången också. Mm. Vad kan man säga annars om det är Kristianstad, tycker du? Ja, de är ju ett spelskickligt lag. Fysiskt starka. Duktigt lag helt enkelt. Som ja, många har problem med. Men här på hemmaplan så ska vi. Det finns ju några lag i damallsvenskan som är av den typen att de ger aldrig upp. De ger sig inte var än står i matchen. Är Kristianstad typiskt sånt lag? Det kan det nog. Det stämmer nog. Ja, bra. Lite kul också här med Hedvig Lindahl i målet då, som har stått i Göteborg. Mm. Då vet ni kanske hur man får hård på henne. Ja, hon är ju duktig målvakt. Det blir kul för henne att komma tillbaka hit. Kan jag tänka mig. Du, vad kan man säga mer om detta Kristianstad då? Man kör mycket isländskt. Ja, det är ju en liten grej de har. Isländsk tränare och många isländska bra spelare. Kommit ett nyförvärv har gjort också. Precis, hem från Potsdam, Vidarsdotter. Mycket duktig spelare, så henne får vi se upp för. Mm. Jag har bara spelat en match, ska vi säga, så här långt i detta Kristianstad än så länge. Men kommer alltså till Valhalla på lördag då, när det är dags för den här matchen. Hur är det själv här nu med dig och form och spel och sånt? Ja, formen. På träningar går det bra. Precis fått spela min första 90-minutsmatch. Så kul med lite spel och så, men ja, det känns bra. Kommer in i det här nu på hösten som hela laget? Det får vi hoppas. Hur viktigt är det, tycker du, här nu med Kristianstad, det här poängen som jag talade om tidigare? 26 poäng har ni bägge två. Mm. Hur viktig då blir en sån här match då? Självklart viktig. Vi vill inte förlora några fler matcher och behålla gärna den här positionen vi har nu. Okej, vad är viktigt då? Hur förbereder ni er mot Kristianstad? Ja, det är väl inget, det är väl som vanligt kan jag tänka mig, eller har du något annat? Ja, faktum är att en del av tjejerna i alla fall har laddat upp på ett väldigt speciellt sätt. Kolla här. Nu är det dags för Kristianstad. Det kommer bli en tuff match. De har ju många isländskor där på planen. Men vi ska ju köra järnet i alla fall. Det är ju lite speciellt med Kristianstad. Det är mycket isländskt blod i det laget. Och det gäller att verkligen försöka komma nära dem för att lära känna dem. Well, we came here today to prepare for our match on Saturday against Kristianstad, and they have quite a few Icelandic players, so we came here to, you know, really understand our opponent and get to know these Icelandic horses. And how do you think it was? It was a great time, and I think we learned a lot, and we're ready for our big match. What's the most difficult to score against them or ride horses? Ooh, I guess you'll have to ask me that on Sunday. What do you know about the team, Kristianstad? We played against them twice already this year. We have split games, one win and one loss. And I think that they're a really good soccer team. They play good soccer through their midfield. And the games kind of went opposite. When we were away, they really had the best of us. And when we played them home a couple weeks ago in the Svenska Cupen, we got the best of them. So we're hoping, since we're back at our home field this Saturday, that we can play a quality game again against them. Ja, jag har ridit en del faktiskt när jag var yngre, men det var ju ett tag sedan sist nu. Hur var det att rida islänning då? Det är jätteroligt faktiskt. Tultningen är favoriten. Nu ska ni möta ett lag med mycket isländskeri. Hur blir det då?
det kommer bli tufft. Kristianstad är ju ett bra lag och de har ju visat för att de ligger så pass högt som de gör oss. Men det har gått bra för oss nu under hösten. Så att det känns som att vi har någonting på gång och vi kommer köra järnet. Alltså Kristianstad, vi mötte ju dem ganska nyligen i Svenska Cupen och gjorde en fantastiskt bra match. Och det sitter nog i hos dem, så de är revanschsugna. Och vi vill ju inte låta dem få den revanschen, så att, det är inga tankar på Champions League än så länge, utan det är den här matchen som gäller nu. Och vi vet att den kommer bli tuff och vi vet att de vill ha revansch och vi är inte sugna på att ge dem revansch. Hur är de att möta? Det är ett riktigt bra lag, ett tufft lag, jobbar hårt, ger aldrig upp, har även mycket tekniska, skickliga fotbollsspelare över hela planen. Så det är ett ganska komplett lag tycker jag. Jättetuffa att möta. Vi är glada att matchen är på hemmaplan. Vi tycker inte om Vilans IP, så att, lite fördel av att det är på Vallala och vårt konstgräs. Det syntes lite grann på det här nu att du hade ju lite ridvana här, så inte spår det i tölten och galoppen. Ja, lite granna ändå faktiskt. Hur mycket har du ridit innan? Jag har ridit lite i ridskola och så har jag ridit både i Pakistan en vända och då kunde man låna en häst så gå ut och rida lite som man ville. Så att, jag har alltid varit rätt bra på att sitta kvar. Sen själva dressyren är inte så bra. Då undrar man lite grann, Olivia, hur är det med hästintresset själv? Nej, djur överhuvudtaget är inte min specialitet. Så. Jag inte tror... ens en liten kanin? Nej, jag gillar inte djur så mycket. Allergisk är jag också. Ja, bara en sån. Så jag har inte ridit någon gång faktiskt, men det borde man väl testa på. Det såg kul ut. Ja, det var det. Ja. Du, efter den här Kristianstad-matchen så kommer ju också Champions League-spel då. I Serbien, ni ska möta FZK Spartak, första matchen i Champions League i Serbien då. Hur ska det här bli? Hur tänker du där inför allt det här? Det ska först och främst blir väldigt kul att åka till Serbien. Aldrig varit där. Varmt och gott. Lite annat än Göteborg. Sen vet jag inte alls mycket om laget. Jag antar att det är ett liknande lag som vi mötte förra året. Första matchen då vi var i Kroatien. Så mycket mer än det vet jag inte. Men vi är laddade och vi ska vinna. Mm. Ni har ju erfarenheten från Champions League. Precis. Hur viktigt är det att ta med sig en sån här match? Det är nog viktigt. Väldigt viktigt. Vi har koll på läget. Mm. En av tjejerna i laget då, Beata Kolmat, som är matchens profil inför mötet mot Kristianstad på lördag. Hon har inte så mycket erfarenhet som många andra i laget. Nej. Men vad är hon för tjej? Helt fantastisk människa. Min absolut bästa vän. Vi är från samma stad och ja, hon betyder mycket för mig. Mycket bra spelare också. Stark och stabil mittback. Kan bli något. Mm. Hur är hon liksom i laget? Hur smälter hon in med tanke på att hon är ung? Hon smälter in fint. Hon gör det? Ja, då. Hon tar för sig omklädningsrummet? Och... Ja, jo, det gör hon. Och på plan tycker jag. Ja, vad tycker du där hennes styrka är som mittback? Hon är väldigt duktig på huvudspelet och enormt stark. Man vill inte möta henne i en duell. Senast jag mötte henne på träningen så flög jag som en vante. Du ser. En tuffing med andra ord. Jajamän. Vi möter tuffingen. Ja, mitt namn är Beata Kolmat. Jag är 20 år gammal och spelar mittback. Varför just mittback? Nej, jag började faktiskt som innermittfältare. Men sen för några år sedan så tyckte min tränare att jag skulle passa bra på mittback som mittback. Så då blev det så och jag trivs bra med det nu. Känns inte som en ytterback ett alternativ, utan det är helst mittback som du verkligen vill vara. Ja, jag tror att mitt alltså centralt passar de mig bättre än på kanten. För att? Men jag har väl ganska bra huvudspel som kan vara bra på centralt. Så det... Kommer från Falkenberg. Hur kom det sig att du lämnade Falkenberg och att det blev Göteborg? Det var väl... Vi mötte Göteborg i Svenska Cupen 2010. Så då fick väl Torbjörn syn på mig tror jag. Och... Sen har väl Anders Nord haft lite koll på mig i Hallandslaget tror jag. Så det var nog på den vägen. Hur kändes det att skriva på för den här klubben? Det var väldigt stort. Och roligt att bli kontaktad av Göteborg. Det var kul. Det känns bra. Det känns som det har hänt mycket med dig och ditt fotbollsspelande just den här säsongen också. Fått mer speltid. Berätta.
Ja, det började väl med att jag blev skadad ganska snabbt förra året, korsbandsskadad. Så jag var iväg, eller borta ett tag från fotbollen. Men nu känns det verkligen som att jag har kommit in i det, eller kommit tillbaka. Och det känns som att man utvecklas varje dag som går med det här laget. Så det är kul att ha fått lite speltid med. Hur mycket har det blivit? Nu på hösten har jag spelat 2 cupmatcher mot Kristianstad och Malmö då. Och 2 damallsvenska matcher har jag startat mot AIK och Djurgården. Hur har det gått, tycker du? Jo, men det har gått ganska bra. Särskilt kul att vinna över Malmö mot Bachmann och Mittag som är ett av världens bästa anfallspar. Så det var roligt att kunna stå upp mot dem. Så det känns bra. Beata Kollmats där, alltså matchens profil inför mötet mot Kristianstad på lördag här på Vallhalla. Klockan 3 är avspark och då ska ni släpa hit så många som möjligt naturligtvis. Det är härligt att kunna göra en så bra höst som ni är på väg att göra nu. Ja, det känns väldigt bra. Fortsätter bra. Och sen ska ni veta, ni som tittar på det här också, att från Serbien när matchen är då på onsdag så kommer det också att komma tv-inslag där. Så håll koll på hemsidan, så kommer det komma tv-inslag både från träning och från match, efter match då förhoppningsvis. Och till sist så vill man bara ha lite tips här nu från dig, Olivia. Till att börja med, hur går det mot Kristianstad? Det blir jämnt, men vi vinner med 2-0. Och med den segern i ryggen, vad tar ni med er till Champions League? Förhoppningsvis ett väldigt bra och skönt spel som vi kan ta med oss där, ja. Och mål. Mm. Du kanske gör något? Ja, varför inte? Håller vi tummarna för det. Det var kul. Tack så mycket för att ni tittade och glöm inte att hålla utkik. Alltså, det kommer bilder från Champions League-äventyret i Serbien på hemsidan. Ha det bra. Hej.